Läkaren sa att det var en hjärtinfarkt. Ja, det var ju inte dödlig, men han gav inte mycket hopp. Stig Berggren, kyrkoherde här i byn. Jag tänkte jag skulle vara först med att välkomna. Vi har en kör här i byn. En ny kantom. Vad roligt. Välkommen. Alla här är ju kära i dig. Har du väl märkt? Vi har fram till nu inte repeterat en enda gång. Du vet vad du håller på med. Vad menar du? Jag tror att det kan vara bra för dig att veta att det är väldigt skillnad på människorna här och där ute i stora världen. Varför kom du hit? Varför kom du hit? En av sådana liten pojkar som haft en dröm att skapa musik som kan öppna människors hjärtan och hoppas på det fullkomna. Då är det här i församlingen får man hålla sig inom vissa gränser. Man har mobbets ögon på sig. Jag visste du skulle komma hit. Alla måste äta.